Hej och välkomna ska ni vara till kanalen Ultrakul. Hoppas att ni prenumererar och gillar det ni ser. Då det gäller kyla så blir metall förstås kallt och man vill ju inte ta med bara händer. Och det är många gånger, om man inte borde det, som man tar av sig handskarna för att lättare kunna sköta sin finmotorik och hantera termosar och flaskor och sånt. Som man då väljer att ta i det här fallet och termosen. Men det här går ju att åtgärda på ett smidigt sätt och det kan man göra på olika sätt. Men ett av sätten som jag tycker absolut är det bästa, det är ju att man tejpar sin termos. Och jag har då sån här. Det här är kamouflagetejp. Det finns ju olika saker som man kan använda sig av, men just den här typen av tejp är möjlig att helt enkelt, lite elastisk, och man kan ta bort den. Man använder det för att sätta kamouflage på sitt gevär till exempel om man håller på med jakt. Så det är väl egentligen det främsta skälet. Och jag sätter det här nu på den här. Nu kanske inte optimala i civila, om man inte jagar till exempel, att ha vitt, för då försvinner det kanske i snön. Men man är lite olika. Det man helt enkelt gör, där man tar sin tejprulle, placerar den på sin termos då. Och börjar då helt enkelt omsorgsfullt applicera tejpen på termos. Och då får man helt enkelt rotera den här uppåt. Det som ska tilläggas här är att det finns något som kallas för sporttejp. Och det är ju på alla sätt och vis jättebra, men det finns ett par nackdelar med sporttejpen, och det är att den sätter sig och det är i princip helt omöjligt att få bort. Den här är lätt att ta bort. Man kan alltså helt enkelt rulla tillbaka den om man vill det. Och återanvända den. Eller sätta den på sitt gevär senare. Man kan ta bort den i samband med sommaren kommer. Och jag går upp igen också. Bara för att. Sådär. Sådär. Nu har man en fin termos, helt inlindad. Sedan varför jag sätter på botten också, vilket inte är helt nödvändigt, det är därför att man kan råka komma åt den också. Speciellt när man stoppar ner sin termos upp och ner i väskan. Vilket man ibland brukar göra för att se till så att det inte fryser i locket så lätt. Utan då har man vätskan som innehåller lite mer energi, eller överför mer energi än luften. Om det hade legat så kan det frysa fast lättare. Så man vänder den upp och ner, stoppar ner ryggsäcken och då tar man upp den på det här sättet. Och är det då riktigt kallt så kan man med smidigt då även tejpa där. Problemet med tejp är ju om man vill nyttja termosen även till att värma till exempel snö. Och det är dubbelskikt det här termosen, och det är inte glas i det här fallet, utan i det här fallet så är det en hel termos med metall. Och då kan man slänga i snö, ha den här nära elden och på så sätt då samla vatten. Och då vill man ju inte ha tejpen, så vill man kunna ta bort lätt och smidigt. Men för att undvika att få det bli kall om händerna, så är det här ett fantastiskt bra tips. På samma sätt så gör man då med locket. Tejpar den runt. Och då har man så att säga säkrat upp de delarna. Smidigt och enkelt. Så. Ja, det här är ju ett sätt att isolera så man inte får direktkontakt och säkerställa det med en termos. Men det finns även ett annat sätt. Och det är till exempel att använda sig av en strumpa och helt enkelt trä in sin termos i den strumpan.
Det här är bara en vanlig yllestrumpa. Gå och köpa på överskott. Gammal militärstrumpa. På det här sättet har man säkerställt att då man tar i termosen så isoleras det. Och man kan bara ha ner toppen här för att ta det vatten man behöver. Och då har man då isolerat den här och skyddar den både från kyla utifrån men också från när man tar på den. Det är smidigt. Mycket elegant. Och strumpan i sig kan man ju använda i andra sammanhang. Eller på annat sätt också för att säkerställa överlevnad i natur. Till exempel smälta snö i strumpan eller liknande för att låta det rinna ner då i sin mugg eller kopp eller liknande som man har. Så det är också ett tips. Testar vi linda upp den här igen på rullen. Sporttejp är ju det här nästan helt omöjligt att göra och få det liksom att funka bra. Utan dessutom sporttejpen suttit där ett bra tag så då sitter den. Och man ibland får kvar massa klister och annat. Det här går ju att använda lite grann som en linda också om man gör sig illa och blir skadad. Så, nu är rullen tillbaka i sitt standardskick. Jag har tillbaka min termos i det skick jag vill ha den. Och nu förstås så blir det lättare att trä ner den i socken om man skulle vilja det. Så det går. Sådär. Så här kan jag varmt rekommendera. Bra. Ja, har ni något tips vad gäller hur man kan åstadkomma installation kring en termos på ett bra och smidigt sätt som skapar någon form av multifunktionalitet, så får ni gärna skriva en kommentar. Ni får gärna gilla kanalen och ni får gärna prenumerera. Ha det bra. Hej!